20. Hello. Ja, hej hej. Vad är det för telefon? Hallå Morsan. Hallå, hallå. För en gångs skull så kunde du inte gömma dig bakom en kudde eller någonting. Det var ju nej, väldigt trevligt. Nej, vi tyckte allt vad vi hade. Var har vi katten? Oh, där. Ja, det är lilla Misse. Vad är detta för något trevligt? Ja. Du har dina rinnande ögon fortfarande. Ja.